Världen känner oss för våra internationella musikframgångar, våra stora skogslandskap, sjöar och kustlinjer och våra medvetna ansträngningar för att vidmakthålla dem i gott skick. Vi är kända för vårt mode, vår världsberömda inredning, vårt bidrag till bilindustrin och våra läckra, oemotståndliga rätter. Samt för det välkända Nobelpriset. Men där vi är idag är ett resultat av tusentals år av historia. Frågan är, var i denna stora tidslinje ligger våra genealogiska landmärken? De första människorna bosatte sig i Sverige 8000 år före Kristus. Dessa första nybyggare använde främst stenverktyg. Dessa bosättades platser och gravar fram till 1800 före Kristus och stenåldern kan man hitta än idag. Detta följdes av vikingatiden 800 efter Kristus som kraftfullt expanderade österut. Idag har vi mer än 2500 runstenar från gångna tiders liv och med familjeupptäckningar från 500-talet till mitten av 1100-talet. Det gör dem till de äldsta bevarade svenska dokumenten. Under vikingatiden introducerades kristendomen till Sverige genom Ansgar på 800-talet. År 1349 kom digerdöden till Sverige och utplånade cirka 30% av befolkningen. Vid slutet av medeltiden började praxis att lägga till efternamn bli standard i Europa. I Sverige och de flesta nordiska länderna var det patronymiska systemet för efternamn normen. Många av de mest värdefulla släktuppteckningarna skapades av den lutherska kyrkan när 1686 års kyrkolag ålade prästerskapet att genomföra årliga husförhör och föra kyrkoböcker över födda, vigda och döda. I början av 1600-talet slutade de flesta medlemmarna i prästerskapet och adeln att använda patronymikon. År 1749 skapades tabellverket, världens äldsta regelbundna nationella befolkningsstatistik. År 1753 antog hela Sverige den gregorianska kalendern, vilket påverkar hur släktforskare tolkar datum från svenska register som skapades före respektive efter 1750-talet. I mitten av 1800-talet och början av 1900-talet emigrerade nästan en femtedel av den svenska befolkningen med en topp år 1887. Family Search grundades ursprungligen 1894 under namnet Genealogical Society of Utah. Med den ökade industrialiseringen, migration till städer och emigrationen som förändrade samhället i mitten till slutet av 1800-talet tog det patronymiska namngivningssystemet slut. År 1933 grundades Genealogiska föreningen på ett möte i Stockholm. År 1948 påbörjade Genealogical Society of Utah mikrofilmningen av svenska uppteckningar. År 1954 var den svenska samlingen den största utländska mikrofilmsamlingen i Genealogical Society of Utahs bibliotek. Detta arbete med att mikrofilma svenska uppteckningar var den första satsningen på att göra dessa uppteckningar tillgängliga för hela befolkningen. Den svenska föreningen för datorhjälp i släktforskningen, DIS, världens äldsta genealogiska förening med fokus på användning av datorteknik, grundades 1980. 1986 bildades Sveriges släktforskarförbund för att främja medlemmarnas intresse och öka förståelsen för släktforskning som kulturell faktor, folkrörelse och historisk vetenskap. 1999 släpptes Family Search-webbplatsen och blev snabbt den mest populära familjehistoriska webbplatsen på internet. År 2003 blev Genline det första företaget som publicerade svenska uppteckningar online. År 2004 grundades Arkiv Digital,
med målet att med hjälp av digitalkameror digitalisera svenska uppteckningar i hög upplösning och i färg. Idag har de över 89 miljoner bilder på sin webbplats. De är tillgängliga via prenumeration. Family Search erbjuder gratis tillgång till ArkivDigital på sina familjehistoriska center. Family Search Wiki lanserades 2008 och har nu hundratals intressanta artiklar. Verktyg som helgdagsalmanackan och tusentals församlingssidor för svensk släktforskning. Påbörja ditt sökande efter familj, släkt och ditt arv idag.